Och den här anläggningen föreställer ju som bekant 1959. Men just den här scenen här, den utspelar sig 1962. Hur hänger det ihop då? 1959 kan väl inte helt plötsligt bli 1962? Ja, det är som så att här inne i stationshuset, här bestämmer jag själv. Livet är ju fyllt av så mycket hänsyn till arbete och sociala förpliktelser och sånt där. Så, ja, men här inne behöver jag inte ta hänsyn till sånt. Här är jag kung över mitt eget rike. Jag är kung även över den här filmserien. Så om jag vill göra ett avsteg från de här strötågen i förebilden, så gör jag det. Och det gör jag nu. Hittills så har den här filmserien då här inne filmats från ett och samma håll därifrån, alltså mot anläggningen här. Kanske att någon betraktare har undrat, hur ser det ut om man skulle vända på kameran här inne? Vad finns det annat i det här rummet? Ja, nu ska vi snart lossa kameran från stativet där. För jag har nämligen kallat in min dotter, dogmafilmaren Anna von Trier. Och hon ska med handhållen kamera då följa med på en guidad tur runt här i mitt 26 kvadratmeter stora kungarike. Häng med här. Nu börjar man titta lite här bortåt då. Som man ser här så är landskapet då målat på väggen hit. Där har jag stoppat. Jag vill inte ta i för mycket, utan jag vill göra färdig en bit först, va? Den här avgränsade biten. Men min vision är ju då att jag en gång i framtiden ska röja ut alla de här attiraljerna här, de här nostalgigrejerna, i ett separat utrymme i uthuset. Och så ska jag måla landskap på väggen runt om alltihop, så att man kommer in liksom i en modellvärld. Måla landskap på väggen för att bygga landskap. Ett landsbygdslandskap tänker jag mig här borta. Här har jag då min gamla analoga manöverpanel med grejerna kvar. Jag kan köra både analogt och digitalt. Här har jag då Mobile Station. Två stycken. Så har jag lite pinaler här. Gamla järnvägssaker på bänken här. Som jag har fått från olika håll. För att stämningshöja det hela. Här står en arbetskamrat till mig. Den här fick jag av min svärfar och svåger när jag fyllde 50. Och han är utrustad som en riktig stins förstås. Vi ska se om han kan röra på sig. Hålla. Snitsigt va? Så är det. Ja, vi fortsätter väl den här turen då lite grann häråt. Jag har, på väggen här har jag då H0-bilarna sitter uppsatta. Och det är ju en speciell avdelning där med bilar på anläggningen. Och det ska vi inte fördjupa oss i nu. Det har vi fördjupat oss i tillräckligt på forumet. Ja. En arbetsplats har jag här. Där kan sitta och skruva med grejerna. Och, men Anna, jag tycker du håller kameran så still. Det här blir ju ingen dogma. Du måste liksom leva upp till von Trier, ja. Ja, det blir mycket bättre, ja. Alldeles riktigt. Bra. Så där ska det se ut. Ja. Ja, här har jag då en plan över Morsyttans station. Som jag fick från stationen i, som Arne Åberg ordnade från stationen i Krylbo. När jag byggde det här. Så här har jag gjort helt enligt ritningen av alla spårområden och sånt bort kring där. Så det är riktigt. Vi fortsätter den här rundvandringen här. Här har jag då det jag fick av min familj när jag fyllde 50. En sån här inredning till en sovvagn. Med alla finesser och med bord och med tvättfat och ja. Och har man då suttit och druckit för mycket på kvällen här vid det här bordet. Här så man behöver gå upp på natten. Tar man det här kärlet, visst, märkt med SJ då för att man inte ska ha misstag stoppa på sig när man går av tåget sen.
lite såna här grejer som sagt som ska vara årstids år, sätta stämning för vilken års epok det är. Mm. Så är det. Ja, det här har man inte mycket nytta av längre. Ja ja. Här har jag då uppställningsspåren som finns på, det enda jag har på min anläggning, det är fyra spår då, som jag kan mata på då, runt här till stationen där borta i Morsyttan. Nedanför här har jag lite såna här årtalsmarkörer igen. Så här ska en radio se ut. Det vet man ju, det här är en riktig 50-talare. Så här ska man ju spela grammofon förstås. Exakt, den här skivspelaren hade vi hemma i föräldrahemmet i Horndal, i Rosberga. Timmar håller upp garden, Alby drar sig bakåt, försöker med vänstern igen. Lojdan håller ut. Och här ligger Johan Höger! Lojd i backen! Det är precis så vågen det kändes. 7, 8, 9! Ska vi se om vi får något ljud i skällan här. Jag slår vad om att ni trodde det skulle bli dragspel. Men tji fick ni. Stardust med Glenn Miller. Jag är ingen dålig dragspelare heller. Anläggning har ju sina risker, vill jag får säga. Man måste ju alltså göra det så att betraktaren leds in på något vis i modellen. Och här inne är det lite då, inte så bra som det är nu. Jag har ju väldigt bra allmän belysning här uppe. Det är ju rena ljusterapin här när man jobbar här på kvällarna. Men för en betraktare så är det inte så bra. Det sticker i ögonen och uppmärksamheten fästs på alla pinalerna här. Därför har jag gjort en liten lösning på det som jag tycker är rätt hyfsad. Jag tog hit en elektriker. Så att jag kunde köra de här lamporna oberoende av varandra. Så här kan jag alltså slå av belysningen ut i rummet och ha bara belysningen inne på anläggningen på. Men då ser vi att då är det liksom lite mörkt här på anläggningens framkant. Så det har satt upp lösa strålkastare i taket som jag då kan tända. Och då tycker jag att jag får fram en tidskoppseffekt. Jag upplever inte när det kommer in betraktare här när jag har tänt så här. Att de så att säga flackar med blicken bort omkring, utan blicken leds in då på det här, på anläggningen va. Vilket de inte gjorde riktigt tidigare. Här borta finns det också lite pinaler då. Vi ska be Dogma filmen komma här. Det här var ju då i tv-åldern va. Ett spel med Perry Masons mysterier. Så här ska en kamera se ut. Dagens datum, men här almanackan är ju förstås inställt på. En massa tidningar och kataloger och grejer från 1959. Gamla klassiker, Vilda Västern, Kapten Mikael och Salasso. Tidningen Rekord. Ligger inte Märklins guldkatalog där också? Jovänsan. Och så har vi han igen här då. Här finns han ju där och där och där känner vi igen. Visst. Ständigt närvarande. Ja, här har jag lite järnvägsattiraljer uppsatta på väggen. Det här till exempel, det är min morbror Helge Wikström som var banvakt i området strax söder om Morsyttan på 30-talet. Här står han med sin dressin utanför Morsyttans stationshus. Men stinsen framför andra i Morsyttan, det är Arne Åberg här. I sin kraftsdagar med signalspaden i näven på perrongen här. Stationshuset här. Den bilden har jag använt när jag har byggt den här byggnaden. Och den bilden har Per Arne tagit. Per Arne Åberg som mötesspårsdeltagaren här känner igen från forumet. Per Arne har också skänkt med den här mössan. Och
Om man tittar noga i den här mössan, då ser man att den är alldeles speciell. A. Åberg. Originalmössa från Morsittan. Egentligen skulle jag ha en bankfack, men det får bli att ta risken. Där borta på väggen, i tavlan där, så är det faktiskt en del biljetter från järnvägen, smalspåriga järnvägen Morsittan-Näs, som fanns mellan 1875 och 1921. De biljetterna har jag fått av min gamla arbetskamrat Lennart Bolin, vars pappa hade de där i sin ägo. Hur går det med Dogman? Går bra, va? Man ska väl nästan vända nacken till på en riktig dogma så här också, för att det ska bli riktigt naturtroget, eller hur? Nu blir det bra, va? Ja. Det här är också en rätt trevlig manik. Dagens unga, de har ju aldrig sett en musikspelare med rörliga delar. De blir rätt fascinerade när de får se den här. Jag kan höra mig från ljuden. Titta där. On a day like today, we pass the time away, writing love letters. Inte ett öga torrt. Men inget dragspel här heller. Jag förstår att många är besvikna här nu. Johan Molin och Ulla Mats och Pappari. Vi får faktiskt försöka åstadkomma någonting. Jag tryckte på stopp där för att jag ska ha ner. Det finns ju en platta här som jag måste ha ner. Vi ska ta den där så får vi höra. Vi tar så. Vad det blir av det här då. Nu kan det eventuellt bli lite riktig musik här. Snart en sångare här också. Vi väntar in honom för att se om vi kan höra vem det är. Ute bland västkustens holmar och skär, skummande vågorna går, hala och saltänkta klipporna, ljusande böljorna slår, mosarna skria och stormarna gny, fyren den blinkar så väl, havsörnen jagande änder som flyger vårt vackra Bohuslän. Sakta syns glida fartyg då och då ut på den vida Blå. Det här är lite annat än duett med Mulle Mats, ska jag säga. Ja, det här kan väl bli en lämplig avslutning på den här lilla rundturen. På den här lilla rundturen i lilla Morsyttan. 26 kvadratmeter nostalgi. Nästa avsnitt däremot, då ska vi gå tillbaks och bli lite mer seriösa. Fortsätta våra strövtåg i förebilden. Vi ses då. Hej då. Mm-hmm.